Som et lite land så er vi nordmenn veldig opptatt av hva utlending syns om oss, og ikke minst veldig opptatt av hva svenskene mener om oss. Og en av de som er med på å bestemme hva svenskenes inntrykk er av Norge, er korrespondenten for svensk TV i Oslo, Klasse Ekman. Velkommen. Du skal være, ja. Jeg har godt fått en applaus. Du, Klasse, du skal være med i Åpen post hele vinter. Du skal være med her i Åpen post hele vinter. Så. Ja. Nå, mitt inntrykk er at du som korrespondent, på linje med mange andre svensker, har vanskelig med å forstå norsk. Takk. Ja. Det kan være mye, ligge mye som mange tykker så. Hva, skjønner du noe av hva jeg sier i hele tatt? Ja, det kan være interessant for mange. Det kan det være. Hva jobber du med nå, eller hva jobber du med nå? Vad jag jobbar med nu? Ja. Var det du frågade om förut? Ja. Just nu jobbar jag med ett reportage som avslöjar att det var den norska politikern Jan Simonsen som dräpte Olof Palme. Ja. Det er spennende. Jeg trodde du frågade om vintern förut. Nej, det var det. Ja. Men du, Klasse Ekman, vi ska nå se ett porträtt av Klasse Ekman, hvordan han arbeider och jobbar här i Oslo. Ja, det är det många. För svensk TV. Låt oss se på det porträttet. Ja, det är många som tycker det. Ja, mitt namn är Klasse Ekman och jag jobbar som nyhetskorrespondent i Oslo för Sveriges Television. Jag tycker det politiet gör en kämpejobb. Håller ni ihop som gäng? Ja, mitt jobb är alltså att leverera inslag, nyhetsinslag till nyheterna på Sveriges Television om de norska förhållandena. Om prostitutionen, gatuprostitutionen tänkte jag. Så hittar jag några vanliga norrmän på Karl Johan eller någonting. Och så kan jag... Det är väl inte sådär väldigt stort intresse för norska nyheter i svensk television. Så att, ja, visst händer det att jag vrider till verkligheten lite grann. Jag befinner mig på Bostadsvägen, Oslo Sorså. Kvinnorna här kan verka vänliga. Men de är alla prostituerade. Här finns någonting för alla smak. Det är gamla horor. Det är unga horor. Horfamiljer. Pojkprostituerade. Och transvestiter. Det här är köparnas marknad. Och priserna, ja, de är låga. Okay. Men då kommer det imorgon. Okej. Nej, Ekman. Klasse Ekman är det. Ja, det är bra. Och så hälsa så mycket då. Ja, hej. Ja, svenskarna förstår inte norska så där väldigt bra, tyvärr. Så att ofta måste jag översätta från norska till svenska under intervjun, samtidigt som jag ger intervjun. Vad syns du om Bondevik-regeringen? Jeg synes egentlig at Bondevik er en svak person, og at regjeringen ikke er så veldig bra. Men når man ser på alternativet, så er ikke det så mye bedre heller. Ja, hun er veldig misnøyd med denne nyvandre regjeringen, sier hun. Hun ser hellre at den gamle regjeringen, som satt før, under hennes pappas tid, var bedre. Da, sier hun til meg, har de i alle fall brød på bordet og smør. Jeg gillar smør, sier hun. Smør i massor. Og det vil jeg tilbake, men det finnes ikke lenger. Det var bedre og tryggere før. Det var mye bedre under krigstiden, sier hun. Selv flydde hun over grensen, frem og tilbake, minst 20-30 ganger, og gjemte seg i hytter og annet. Vi kunne gå ut trygt, og det var aldri noe farlig. Hun sier at nå må hun selge sine glasøgene, brillene. Hun har et erbjørende på en judisk handlare, som har gitt 800 kroner for de egne brillene, for å få det opp. Den här mössan har gått i arv i flera generationer, men nu är hon tvungen att sälja den. Tragiskt men sant. Väldigt fint att det går runt och snackar med folk. Det här är Klasse Ekman för Sveriges Television i Oslo.